Tjena grabbar, vad heter ni? Hur kom ni på det namnet? Det var min kusin som kom på det namnet. Men det finns ju många namn att välja mellan, men varför just det? Varför tycker ni om det så mycket? Nej, men det lät roligt. Ja, tyckte det lät roligt. Vi har typ känt varandra sen nu, vi var 3 år. Så. Vad spelar ni för typ av musik? Pop, rock kanske, vet inte. Oh. Typ något sånt. Vill ni inte sätta er i ett fack eller? Nej, lite blandat. Ni var med här förra året, eller hur? Ja. Mm. Hur långt kom ni då? Eller, har ni några planer på att vinna det här? Eller gör ni mest för en kul grej? Ja, vi vill ju vinna. Det skulle vara jätteroligt. Men... det är ändå roligt att bara spela. Ja, självklart. Vad kan publiken förvänta sig nu när ridån snart går upp? Ja, musik. Nej, det var en svår fråga. Energi? Ja, energi. Hur siktar ni i år då? Är det fortfarande bara en kul grej eller är det stenhårt på att vinna? Det är en kul grej, men ja, som vi sa, roligt att vinna. Aldrig fel att vinna. Nej. Ni får lycka till. Ja, tack så mycket.